Hamilton och Ryan, du är favorittippad inför Skills Competition. Visste du det? Enligt dig eller? Ja. Nej. Enligt Maria Stål, vi kom på det nu. Se om jag klarar av att hoppa över de här häckarna så snabbt som möjligt. Men nej, det är bara en rolig grej, se hur det går. Men du vill vinna väl? Det är klart. Det beror på vad det är för pris dock. Det var bra. Imorgon då, All-Star Game. Hur, en ära att bli en All-Star såklart. Ja, det är en fin utmärkelse. Sen, vad tänker du bjuda publiken på? Någon snabb hög layup.